ingenting. Om du ändå förstod, svartsynen har tagit över. Nu lever jag bara på hoppet. Han sprang bort ifrån honom. Vad vill han egentligen? Någon har försökt störa i radion och han blir rädd. Alla försvann i ett töcken. Nu vill han bara hem. Han tog sig själv i huvudrollen till en film noir. Han spelade den vackra och den onde, och han vann. Hon hade tröttnat på fysik och gav fan i honom. Till och med pappan flydde mot en illusion. En illusion som var en illusion. Jag älskar honom, sa hon. Han tog sig själv i huvudrollen till en film noir. Han spelade den vackra och den onde, och han vann. Och gjorde det.